Har ni gått in på vårtävlingen och anmält er? Nej, men jag måste till jobbet. Vill du verkligen, verkligen, verkligen missa Point Breaks vårtävling? Men vad är om ni tar upp era mobiler så går ni in på Facebook. Du kan vinna en stand-up paddlingkurs. Oh, jävlar, okej. Okay. Som trycker att du gillar oss. Nej, jag vet inte vad ni gör. Du förstör ju hela min dag. Ja, okej. Okay. Ja, gilla. Hej! Gå in och like oss på Facebook. Okej. Okay. Vi har världens största vårtävling. Okay. Och då kan man vinna en stand-up paddlingkurs för två. Ja. Och så ser vi till att du vinner den, eller hur? Ja. Vi ska bara namnge våra fyra redigeringsrum. Det kommer gå hur bra som helst. Okay. Vilket namn har du tänkt på? Vilket namn? Ja. Typ så här... Color Break, säger jag. Color Break? Mm. Color Break? Vet du vad Point Break är? Nej. Gå in och likea oss på Facebook. Ja, kanske. Lycka till! Jakten på likes har bara börjat. Min Point Breaks-resa börjar. Killarna skriker bakom mig. Det går bra nu!